Så här såg Sveriges första dator ut. Den hette Bark och utvecklades av Matematikmaskinnämnden och var klar 1950, som programmerades av akademikern och ingenjören Elsa-Karin Boestad Nilsson. Några år senare kom den första elektroniska datamaskinen, BESK. Datorerna användes på den här tiden flitigt av försvarets radioanstalt för att knäcka koder, men även för väderprognoser. Och näringslivet var inte sena med att följa med i den svenska datorutvecklingen. 1957 beställde Saab en kopia av BESK-datorn som kallades Sara, som man använde för att utveckla flygplanet Viggen. Många svenska företag ville ha just svenska datorer som kunde konkurrera med bland annat utländska IBM. Men i slutet av 70-talet blev konkurrensen med IBM övermäktig, och i början av 1990-talet var de svenska datortillverkarna borta. Datorn brukar pekas ut som den teknologiska kärnan i den tredje industriella revolutionen. Den moderna datorindustrin som växte fram under 60- och 70-talet förändrade både produktionsindustrin och de finansiella systemen. Den ökade världshandeln och förbättrade kommunikationer och globala värdekedjor och skapade nya internationella marknadsmöjligheter, inte minst för företag som Ericsson och ABB. I början av 1990-talet så var ju de svenska datortillverkarna borta, men en del av de företagen som hade börjat med att producera hårdvara tog nu klivet över till att utveckla mjukvara istället. En lång rad svenska datorföretag växte sig stora i och med att utvecklingen av internet blev stekhet och en ny generation av datorentreprenörer tog plats. Jonas Birgerssons Framfab gjorde bredband och fliströjan till en folkrörelse. Och 1998 introducerade Johan Stahl von Holstein det första internetkonsultbolaget Icon Media Lab på börsen. Decennierna i slutet av 1900-talet kännetecknas av en övergång från produktionsorienterad tillverkning till kundefterfrågad tillverkning och av en tjänstesektor som växte i symbios med industrin. Den expansion som först skedde inom datorindustrin och sedan den internationella telekommunikationsindustrin har lett till uppkomsten av en rad nya IT-baserade branscher som blev centrala i vad som kommit att kallas för informationssamhället.